Ikväll håller Sveriges olympiska kommitté nomineringsmöte och för Friidrottsförbundet gäller det att övertyga SOK om 6 nya namn. En som inte finns med till diskussion ikväll är Mats Eriksson. Mats har ännu inte gjort ett enda lopp på specialdistanserna 5000 och 10 000 meter. Och han börjar få ont om tid nu att kvala in till OS. Därför hoppas han på dispens från SOK. Dispens att få kvala senare än det sista nomineringsmötet som är den 8 augusti. Den här veckan är Mats Eriksson på träningsläger i Mora. Mats Eriksson har en nästan säregen förmåga att ta sig till final i stora mästerskap. Det här är EM-finalen på 10 000 meter i Stuttgart 1986. Det är Stefan Omej som blir Europamästare på 10 000 meter. Kova är tvåa. Och Mats Eriksson spurtar till sig en fjärde plats. Ja! Fantastiskt utav Mats Eriksson. I år gäller inga gamla meriter. Ska Mats Eriksson med till OS så måste han springa fort. Flera skador störde vinterträningen men nu är han träningsmässigt i kapp. Men på grund av missad träning så är satsningen nu inställd på 5 000 istället för 10 000 meter. Du satte svenskt rekord 1982, 27:56:56 på 10 000 meter. Och sen har du inte sprungit fortare. Har du stannat i utvecklingen under de här åren? Ja, det har väl gjort lite. Nu var det ju sig det vårt perfekt lopp var det. Och jag har väl haft många lopp efter det som har varit mycket bättre. Fast då har det inte varit den jämna farten som det var då. Och väldigt fint väder. Och det är väldigt mycket som är beroende av det. Men jag har klart, jag har inte gått så framåt som jag gjorde det året 1982. Det har jag inte gjort. Så att det är inte så lätt att göra de här lyften så många gånger. Det är inte. Du kanske har utvecklats på annat sätt. Du var fyra på EM till exempel och du brukar ofta gå till final på mästerskapen. Rutinen också har ju en viss betydelse. Ja, just det där med att gå till final, det verkar som jag har en viss känsla. Även när jag var yngre och sprang junior-SM och så. Just att liksom ligga med och bli bland de sex bästa, så det tycker jag det klarar jag rätt så bra. Det är alltså 6 år sedan du sprang på 27:56:56. Hur tycker du att din träning har förändrats under de här åren? Är det samma nu som det var då? Nej, då var det mer nästan lite tuta och kör bara. Man körde liksom fort nästan hårt jämt. Man planerade inte så mycket utan man tävlade sig. Men ju mer äldre man har blivit här så måste man tänka mycket mer på det. Och känner man sig lite trög någon gång så får man acceptera det lite mer. Förra månaden, då tvingar man sig mycket mer.